Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Då ska ni få lite värmningstips inför dagens dubbel med Lasse och Patrik. Och de cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har nummer 2 Make It QL. Utifrån kommer 4 Mitts Legacy. Längre ut laddas även 7 Envy Goldneck. 7 Envy Goldneck upp utvändigt och testar för täten. Galoppen bit ner för 6 Hennessy Tornado. 7 Envy Goldneck är på väg att ta över täten, följt av 4 Mitts Legacy. Med där bakom som tredje nummer 2 Make It QL. Kommer upp till 500 meters passering. Det har gått undan. Längst fram nu nummer 7 Envy Goldneck. Inleder på kilometertiden 1.07. 1.07 tidsnotering för ledande 7 Envy Goldneck. Som leder följt av 4 Mitts Legacy lucka till 2 Make It QL. Där bakom 5 Best Yankee Face. 3 takter med som femte. Vi har en bit ner 1 One Bullet. På utsidan 10 Sweet Dreamboy, 11 Kung Bertil. Följt av 8 Bottnas Victory som är där bakom. En bit ner även nummer 12 Pedal to the Metal. När vi når 1000 meter varvet underkant 1.14. 7 Envy Goldneck leder fram via tredje nummer 10 Sweet Dreamboy. Som är på gång. Kommer upp utvändigt här nummer 10 Sweet Dreamboy när vi har varvet kvar. Under avancemangen bit ner nu också nummer 12 Pedal to the Metal. Det är 7 Envy Goldneck som leder. 4 Mitts Legacy finns i ryggen. Först ytter 10 Sweet Dreamboy. Det bakom 5 Best Yankee Face. Följt av nummer 3 Takter som är längre ner och nu möjligtvis på gång. Längre ner har vi också nummer 12 Pedal to the Metal. Testar gör 9 London Boko som också är i tredje. Samtidigt som 5 Best Yankee Face kommer här via tredje. Upp utvändigt om 7 Envy Goldneck. Där bakom också nummer 3 Takter som är framme som fjärde. Följt av 12 Pedal to the Metal. Mellan hästar just nu utan lucka 4 Mitts Legacy. Kommer utgången av svängen här. 7 Envy Goldneck leder med 5 Best Yankee Face på utsidan. Vi har där bakom nummer 4 Mitts Legacy 3 Takter. Längre ut i banan nummer 12 Pedal to the Metal som kommer längst ut. Flera hästar med chans. 7 Envy Goldneck 5 Best Yankee Face 3 Takter. Här kommer 12 Pedal to the Metal längre ut i banan också. 5 Best Yankee Face 12 Pedal to the Metal sista biten in mot mål och det är hårt. Den filial ägs av Armanbo AB och Room AB. Hanna Rexhammar, tränar Emilia Leo, körde till segern. Segertiden 14.02. Och Pedal to the Metal är uppförd av Dennis Palmqvist. Och Rebecca Dahlén ägs av Stallgasen i botten IC. Joakim Elving, tränar Mats Ejus, körde till segern. Segertiden 14.02. Hederspris till segerns ägare. Mats var kvar på banan. Emilia, tror jag, åkte av. Men Mats är kvar i alla fall och hade segerkänsla som det verkar. Tillsammans med Joakim Elvings Pedal to the Metal. Som jag tror satt sist i fältet. Ungefär varvet kvar till mål och ändå hinner dit till delad seger. Grattis Mats! Tack!
Vilken rejäl prestation det här var. Ja, absolut. Han gick jättebra. Han fick ju göra en hel del jobb och vida spår på under slutvarvet. Så var det bra. Nu blev det ju det framme stentufft tempo också. Det är sällan man öppnar i de där farterna i den här klassen. Vad kände du? Men ändå långt, långt bak. Ja, precis. Nej, men det blev ju det. Och sen Mickas som satt framför hade ju lite problem att gå upp i rygg då i det hårda tempot. Så det slank ut ett par hästar framför han också. Så det är klart, det kändes ju inte så bra. Sen då, när det var dags för upploppet, vad var det för feeling? Nej, men han gick bra va. Sen tyckte jag det kändes som att 50 kvar att vi inte skulle hinna fram. Men värt på mållinjen så var det väldigt hårt. Och du kände, du och Emilia, sa ni någonting efteråt eller? Nej, men jag kände att det var dött lopp. Så det... Nej då, men det var hårt, men det var ju tur att det var kul att det var dött lopp. Ja, grattis Mats. Tack. Tilldelad seger alltså. Och vi har ägare på plats också, Pedal to the Metal. Ja, vad bra han var alltså. Sitter sist i fältet och bara rundar dem och delar segern. Ja, helt otroligt. Mycket, mycket nöjd. Vad kände du egentligen, om du ska vara helt ärlig, när det var 1100-1200 meter kvar? Ja, tempot har ju varit högt och jag vet vad han gör på slutet, så att orolig var jag inte, men lite långt fram var det. Han har ju alltid haft bra styrka, men det känns också som att teamet där också har fått upp liksom lite fart i honom också, eller vad säger du? Jo, och han har ju fått tag i det ganska lugnt i första starterna här, så tillvida att han har haft problem med sig själv. Han måste komma in i rollen som en bra travhäst. Han har haft, sett lite hjärnspöken. Han har jobbat med det mentala lite grann. Ja, och det har ju Jocke och framförallt Helena som skötare stort, stort positivt arbete nedlagt. Gissar det. Det behövs ju också med de här individerna, tänker jag. Liksom att man lägger ner sig lite extra tid på dem för att de ska bli så här bra. Ja, precis. Och det är gjort och vi hoppas ju att vi har nytta och glädje, och han själv har glädje, och det ser ju ut som längre fram här nu till lite större uppgifter. Verkligen, jättefin insats idag, stort grattis. Tack så hemskt mycket. Joakim Elving, tränar vinnaren får vi säga, en av de två i alla fall, Pedal to the Metal. Den andra var ju Best Yankee Face tillsammans med Emilia Leo. Vinnaroddset på Best Yankee Face.